Polisen har tappat all kontroll. Kaos och anarki regerar i storstäderna. För att bekämpa våldet växer en ny elitstyrka fram. Där varje polis är domare, jury och bödel på samma gång. You want fear? I'm fear. You want chaos? I'm the chaos. Let me crush you, boy. What is the meaning of life? It ends. Court's adjourned. Se filmatiseringen av kultserien Judge Dredd på TV1000 Cinema. Världens bästa boxning. Knockout Live. Nu på lördag.